Vår produktserie Biorenare är ett bekymmerfritt och effektivt system att behandla gråvattnen för enfamiljshus och fritidshus. Det finns produkter av olika storlek och för alla behov. Biorenaren tar väldigt lite utrymme. Tack vare betongstommen är den självförankringsbar och går snabbt att installera också på krävande ställen. Endast det stiliga locket blir synligt. Underhållet består enbart av tömning en gång om året eller mer sällan. Den största miljöbelastaren i gråvatten är det organiska materialet som orsakar syrebrist i vattendragen. De organiska ämnena avlägsnas ur avloppsvattnet effektivast genom syresättning. Därför sköts syresättningen i biorenaren med en luftpump det här garanterar en lyckad reningsprocess och luktfrihet. Det renade vattnet kan ledas ut i naturen utan efterbehandling. Våra avloppsreningssystem grundar sig på nordisk teknik som är testade i genuina förhållanden. Biorenaren har fått lysande resultat i alla tester och fyller de strängaste reningskraven under alla årstider. Många som har biorenare menar att det här systemet tar hem vinsten bland alla reningssystem och med högsta betyg. Ren natur och nöjda kunder ligger oss varmt om hjärtat. Vestteli, för rena vatten.